Maya. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, flicka, hey, hey. Hade ni visst? Du sökte det om jag trodde att jag är Agu. Men yes, hej då, Agu. Hej, hej. Hej, hej. Att ha ett förrumsställe sig på egen hand. Det är jätteduktigt. Vi gick. Okej. Okay. Tack.